Idag är det onsdag, klockan är typ någonstans, typ kvart över två någonting. Vi är här på Motala segelsällskap här. Vi har packat våra båtar. Vi ska till Italien då faktiskt, till Garda. Och segla sista finalen på Eurocupen. Jag märker och Ebba och Hanna med oss. Ebba och Hanna kör liksom, så vi får se. Jag vet inte vad de är någonstans nu, men det borde stiga snart. Det är en lång resa framför oss. Vi har Ebbas snabba Lamborghini här va. Sen har vi två släp, eller ett släp med två båtar. Nu har vi Hannas båt under och vi har Merker min båt över. Så nu jävlar ska vi köra rally med, så ja, ny vlogg här då. Häng med! Vad är det då? Jo, nu är vi på en bensinmack här i Italien snart. Det är gränslinga borta, brännerfaset. Jag har kört hela natten typ. Klockan är mitt i natten, 12. Vi kommer fram typ, nej, imorgon. Kört i typ start 35 timmar liksom. Totalt. Ja. Oh, jävlar! Här kan jag köpa grejer också. Fan vad nice. Titta. En mack. Wow, wow. Shit, det här är nice grejer alltså. Titta här. Red Bull. Och en vecka. Blue edition. Ja. Ha det gött. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah. State your name, bibbing dope on flame. I just switched the lanes, damn, he did it again. I just flipped the pain, stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you shaking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it. I heard it's big bags on big bags on big bags. Tjena vloggen. Nu är vi här med stockholmarna, eller Motalarna, och riggar upp deras fina båt. Melker visar mig en fin polstek här. Jättefint. Ja, det var ganska fint. Jag skulle säga att du kunde gjort en liten mindre ögla. Men sånt här vill du skramla för djupet.
diskutera hur jag gör en fucking på. Nej, så jag tänkte fast en död. Vi ska sätta den, vi ska ju välta bort. Fint väder idag. Det ska vi ju fan. Lite regnigt bara och lite dimmigt skulle jag säga. Och några fransmän som inte är så smarta och riggade på den. Men kolla vad de har gjort då, de har inte spänt för... Eller och riggade på den, vad sa du nu? De har inte spänt för slaget. De har hittat fockout men de har inte spänt för slaget, så det är inget tryck på riggen. Ja, men jag skulle inte säga att de är så smarta. Vad gör de om det kommer vinna liksom? I'm on 10-10-10, yeah! Vad är vi nu då? Jo, vi är här. Han och Ebba är också, Merkel håller på och flexar där borta. Tjo boys! Vill ni med i vloggen eller? Ja! Vlogg is back boys! Tjena! Malcolm! Jag är Johan. Så har vi resten av gänget här också. Vad har ni varit nere vid båtarna eller? Vi har anmält oss, nu ska vi gå... Köpa lite mat. Ska du inte säga glass? Jo. Men han ska köpa mat. Ska jag inte glass nu eller? Men vi drar nu. Jag måste inte ha och käka middag med. Så ni käka ute. Ska vi käka ute? Ha det bra boys. Ha det bra. Hej då. Här är pastajack, titta. De här, kolla pastarna, what? Fett coola alltså. Jättegoda pastasorter i Italien alltså. Det här ska man köpa hem till Sverige sen alltså. What? Vad tycker du han? Vad tycker du om pastan som finns här? Episkt. Ja. Vad ska vi köpa mer då? Vad har vi kvar? Risotto. Risotto. Här har vi då listan. Nu har vi... Pesto, citron, pizzadeg och tomatkross. Pizzadeg? Ja, jag vet inte om vi har... Har ni pizzadeg? Nu är vi hemma igen, här är vår lilla lägenhet här. Vi ska käka middag nu. Vi vet att Hanna har lagit en kanonmiddag. Oj, då låg grejer på marken. Ser, här har vi pasta. Och här har Hanna. Broccolisås med mögelost. Så det blir förhoppningsvis väldigt gott. Så äter tomater, det ser väldigt gott ut. Vad tror du Ebba? Tror du maten blir god eller? Jag tror det är jättebra. Gött. Det här är gott Mika, det är sånt här man ska dricka. Cool. Alpstyr! Soft. Nej! Vad då? Det är Ebbas. Det här är gott. Bra jobbat Hanna. Riktigt grymt alltså. Vilken lång... Du är en sån mästare. Okej, nu är det dags att avsluta vloggen här. Det har varit en väldigt fin travel-vlogg här och vi har varit en dag i Gärda. Hoppas på bättre väder de andra dagarna. Så, ja, så är det. Här sitter vi och tittar serien för skrifterna inför morgondagens race. Nu är det bara två fält. Ha det bra, jag älskar er alla. Puss puss, ses nästa gång. Ja, men det bara. Automatiskt.
Det är jättekul.